God morgon, god morgon. Måndag morgon den 3 juni och den 317 dagen på mitt 80:e levnadsår. Det är så vackert i Uppsala nu. Många fina planteringar och många alléer med kastanjer, och kastanjerna blommar. Och då kan jag inte annat än tänka på Barbro Hörberg. Hon föddes i Göteborg 32 och fick tyvärr lungcancer, så att hon gick bort när hon var bara 43 år gammal. Hon flyttade upp till Stockholm ganska snart och jobbade med på Rammel på 50-talet. Och sen gifte hon sig med en konstnär, Jan Stenvinkel, och flyttade ner till Paris. Och där fick hon oerhört mycket inspiration från de franska tjejerna. Och det sägs att den här visan ju som han sjunger skulle hennes man då, Jan Stenviken, ha skrivit som ett litet kärleksbrev till henne en vårdag när de hade varit ute i parken. Och tänk i parken på våren med ögon känsliga för grönt och kastanjeblad som paraplyer, våra händer känsliga för allt som är skönt, vi vek en duva av papper. I vinden seglade den långt och den landade på en staty som ändrar alla orden i min sång. Det regnade, men bilderna blev bra. Det var egendomligt den dagen vi fyllde våra ögon med ljuset och tankarna på allt det nya. I parken på våren med ögon känsliga för grönt och kastanjeblad som paraply, jag älskade dig då, det gör jag nu. Och kastanjeblad som paraply,
paraplyer. Jag älskade dig då, det gör jag nu. Barbro Hörberg, med ögon känsliga för grönt. Tack för idag.